Ja, i Sportnytt ikväll måndag den 20 maj. Tre Kronor gruppsegrade med en match kvar. Erik Karlsson klev fram mot Frankrike. Välkomna till Sportnytt. Tre Kronor som redan var klara för kvartsfinal i hockey-VM tog också hem gruppsegern efter vinst mot Frankrike i den näst sista matchen. Sam Hallam lät Tre Kronors poängkung Marcus Johansson vila mot Frankrike. 18-årige Felix Unger Sörum tog istället plats i första kedjan. Efter en händelsefattig första period satte Lucas Raymond 1-0 för Tre Kronor i mitten av andra. Hans tredje mål i turneringen. Men dryga minuten senare kunde Charles Bertrand före Färjestadsspelaren trycka in 1-1. I början av tredje klappade sen kapten Erik Karlsson in 2-1 för Sverige på passning från Viktor Hedman. Ett välkommet powerplay-mål för Tre Kronor som haft det svårt i spelformen. Frankrike tryckte på i slutet av matchen, men André Burakovsky kunde sätta 3-1 i tom kasse för Sveriges sjätte raka seger på 6 matcher. Jag vet inte hur mycket skott de täckte. Sen har de har bra spelare som spelar hårt. Och, ja, det var en tuff genomkörare, men skön seger. Ja, vad hade ni för känsla där ute som lag? Nej, det var bara att fortsätta trumma på. Vi visste att vi skulle få chanserna. Så att, jag var för att förbi deras block och försöka få in den i kassen istället. Så att, nej, det var skönt att Erik satt hit. Till slut blev det ju mål i powerplay som du säger genom Erik Karlsson. Men annars så har ni haft det lite tufft i PP. Vad tycker du där? Nej, helt klart. Vi har haft läge men inte gjort mål, så att det var skönt att vi kunde hänga dit den ändå. Någon gång mitt i matchen började du spela med Erik igen. Hur var det? Nej, det spelar ingen roll. Det handlar inte om oss, utan det handlar om att vinna matcher. Så att, det spelar ingen roll vilket vi spelar med. Vi ska ut och göra jobbet, så att, ja, det är det vi ska göra. Det var en bra match att få för oss. Kändes som vi inte riktigt kom upp i den nivån vi ville. Och så är det ibland. Så det som är positivt är att vi har mycket mer att ta från och vi jobbar vidare och det ska bli kul att spela redan imorgon igen. Gruppsegern är säkrad och det innebär att ni möter fyran i andra gruppen här i Ostrava. Det ser ut att bli Österrike eller Finland, vad tänker du? Nej, det är inte så mycket vi kan göra åt, det kan bli vilka som det blir. Sen ska vi ju slå alla de bästa till slut ändå, så att när de kommer och hur de kommer spelar inte så stor roll, utan det får bli som det blir och de får ta hand om sitt, så tar vi hand om åt.